Hej och välkomna till Spökpodden, det är jag som är Fredrik. Och det är jag som är Oskar. Nytt avsnitt. Nytt avsnitt, ja. Vi har varit lite grann såhär, vad ska vi göra den här veckan? Vad ska vi prata om, har vi sagt? Och vi tänkte så här att det var länge sedan vi gjorde en sån här liten recap där vi återberättade lite grann vad vi upplevde när vi spelade in avsnittet. Ja, eller hur? Så att det kommer det bli idag. Vi kommer snacka lite om avsnitt som vi har spelat in. Det har varit lite avsnitt sedan dess. Och det är så sjukt för att vi har ju ändå spelat in då 157 avsnitt totalt. Det är många. Ja, men det är många. Man tänker typ att varje avsnitt nästan då. Vissa har ju varit dubbel. Vi har ju köpt två avsnitt ibland inom veckan när det har varit jul och sånt. Så att nu kan man nästan säga att man har nästan spelat in i 2,5 år har man spelat in här. Ja, tiden går fort när man har roligt. 157 veckor. 157 veckor. ja, mer eller mindre. Så det är ganska sjukt. Och inte en paus en enda vecka. Nej, och jag menar det är ju... Ja, det är inte riktigt. Några veckor så är det ju några bonusavsnitt som är inne. Men det går ju 52 veckor på ett år. Och 157, det är ju... Det skulle ju vara 3 år om man släpper ett vecka. Ja, det är ganska roligt då. Det är magiskt. Ja, tänk dig då hur mycket människor vi har träffat längs vägen också under de här 157 avsnitten. För många av dem är ju bara gäster. Det är väldigt få som är inte gäster. Så det är väldigt mycket intressanta människor vi får tag i. Ja, det är det. Och det, ja, vi har träffat så många roliga, trevliga människor också. Det är ju vanliga människor allihopa. Om du hade valt någon som är riktigt otrevlig, vad hade du valt? Jag satt faktiskt och tänkte lite på det. Och vi har inte haft någon otrevlig med podden egentligen. Nej, faktiskt inte. Nej, men däremot hade vi, det var ju innan allt det här, då hade vi någon som fick rätt mycket, mycket skit på grund av att han hade väldigt mycket åsikter om homosexuella. Och det tog ju ställning till att vi hade på spök både de åsikterna och då var det många som tyckte att det var dumt att vi hade gett den personen utrymme. Och sen var det så, vi visste ju inte själva att han hade sådana åsikter då. Så det var lite dumt. Men samtidigt så är det också intressant att höra att folk får verkligen lära sig också typ att det finns faktiskt de här människorna också som egentligen inte alltid delar samma värderingar som oss andra kanske som har kanske lite sundare värderingar. Ja, nej, men det är ju så. Vi lever ju ett land med yttrandefrihet och... Bara för att man har andra åsikter än någon annan så ska man ju inte tystas för det. Sen behöver man inte, jag håller ju inte med alla som vi har intervjuat i podden om allt det de säger. Men det är ju väldigt intressant att höra hur de tänker och hur de motiverar sina tankar och varför de tycker och tänker som de gör. För det är ju på samma sätt som vi gör egentligen. Vi tycker och tänker ganska mycket också. Men vi tystas ner. Av våra gäster. Precis, vi tystas ner av våra gäster. Ja, så det är slut med gäster nu. Ja, vi kommer lägga ner det. Ja, men samtidigt som vi pratar just om det här med gäster och lite så är det ju så att nu kommer ju ny era för spelpodden. Och det är ju så att vi kommer heta Oskar och Fredrik. Och det roliga var ju så här att när vi började med spökpodden så var det ju så att vi hade en hemsida. Vi har en hemsida som heter spökpodden.se och då blir inte hemsidan responsiv. Så att då heter den Pökpodden ett tag. Vad heter den? Pökpodden. Pökpodden. För S-et försvann ju. Så att nu kommer inte det hända igen när vi heter Anna, Oskar och Fredrik. Så att det kommer bli superintressant det här med det, för vi kommer ju så... bredda från 1 juli. Vi kommer ju redan börja bredda redan nu, men vi kommer bredda ännu mer från 1 juli egentligen. Ja, så att och vi har ju undersökt hur svårt respektive enkelt det är att ändra namn på alla våra plattformar. Och Facebook, där kan det ju vara lite sådär på vår företagssida, där får man ju ansöka om namnbyte, så att det är inte säkert att det kommer gå igenom där. Men grupperna vi har, inga problem. Samma med Instagram, inga problem att byta namn på. I alla fall inte presentationen på namnet. Sen jag läste att det var någonting med grundprofilen kommer fortfarande heta samma, men det spelar ingen roll.
Nej. Tänker jag. Men oavsett om vi heter Spökpodden eller om vi byter namn, så kanske om man vill följa med på den andra resan så får man gå över till Oskar och Fredrik på Facebook då i så fall. Men det är sån information som vi kommer ut med framöver. Ja, det kommer mer och mer såklart. Mm. Men det som kommer bli intressant är att vi kommer också självklart släppa med YouTube, och nu gör vi så att även det här avsnittet släpps ju på YouTube om man väljer att titta på oss istället för att lyssna via podden. Så att det kommer bli intressant. Så Fredrik, jag tänker lite grann så här, vad är ditt avsnitt sen vi gjorde vår senaste recap i vintras i årsskiftet där? Vad tyckte du var roligt att spela? Alltså jag, på något vis så tycker jag, och det här låter ju så jävla fjantigt, men jag tycker att alla avsnitt har varit roliga. Men det som ett avsnitt som jag, eller jag har flera avsnitt som jag tänker på, bland annat ett livsödenavsnitt med Lars Ivar, när du skojar om att han rånar banker och så kontrar han med att nej, men jag har faktiskt varit med om två bankrån. Han blev rånad på banken, och att han fick ett, eller att hela personalgruppen som blev rånade fick 30 kronor eller vad det var på någon bokhandel. Han köpte sig ett Yatzy liksom. Det var sveda och verk, 30 kronor. Ja. Men Lars Ivar är ju din pappa också, så ja. Jag menar, det är ju ganska intressant också typ att du har haft två livsödenavsnitt, av dem har ju varit då Sofia Strandlin då, som är Sofie tror jag. Mm. Som är din, som Annas systers dotter som gick bort, och så är din pappa med. Hur kändes det för dig personligen att sitta med och lyssna och ta del av deras historia? Ja, historien med Sofie där och vars mamma Victoria gick bort, där var jag en del av den historien, och jag hade ju min upplevelse av det. Och det är klart, den skilde ju sig lite grann eftersom det var inte min mamma. Men det var ju, man blev ju berörd ordentligt. Och om man jämför den med avsnittet med farsan då. Han berättade ju saker som jag inte har hört och visste förut. Och då är ju ändå min pappa. Mm. Så att jag fick ju reda på saker där som man kanske inte pratar om. När man träffas i normala fall. Alltså man träffas på kalas och det är julaftnar och helgdagar och sånt där. Och då pratar man inte på djupet på det här viset. Jag hör ju verkligen att du får ta del och umgås med din pappa lite mer. Ni träffas ju bara typ två gånger per år, typ så här kalas. Oj, festdagar. Ja, han var faktiskt hemma hos oss igår och åkte hem idag. Ja, men kan du känna någonstans typ så här att det här avsnittet på något sätt förde er kanske varandra närmare på att ni fick en förståelse, eller att du fick en förståelse för honom, eller spelade det ingen roll, eller visste du allt att det var på det sättet känslomässigt så? Nej, allt visste jag inte. Mm. Nej, det gjorde jag inte. Men känner du någonstans typ så här att din pappa borde, han har ju ändå gått vidare, tycker jag ändå, liksom, han har gått vidare på ett bra sätt. Känner du någonstans typ att han inte borde gått vidare? Han typ såhär, fan farsan, med mamma. Mamma så gärna. Han borde inte gå vidare. Han skulle... Nej, men han... Ja, men det är min mamma typ så här. Alltså, hade du blivit sur om att träffa en ny kvinna liksom? Nej, absolut inte. Hade du underskattat den gröv? Om han vill göra det. I nuläget så känner inte han att han behöver det. Men den dagen som han känner att han vill träffa en ny kvinna, så självklart. Och jag vet ju att morsan vill ju att han ska må bra. Och om man vänder på tanken, säg att du skulle gå bort för Petra. Skulle du vända dig i graven om hon träffar en ny efter dig när du inte finns kvar i jordelivet längre? Nej, självklart inte. Nej. Men däremot så hade jag faktiskt så hade jag önskat att han sa till dig typ Fredrik, från och med nu så kallar du henne mamma. Hade du... Nej, då hade jag sagt till honom att nej. Men hade du sagt låtsas mamma?
Har du så sett, du hade du träffat någon ute och så hade din pappa varit med eller på ett kalas och så sagt så här, ja, det här är liksom min pappa och det här är min låtsasmamma. Hade du sagt det när du var typ så här 47 nu? Eller hade du sagt så här, det här är Gunvor? Jag hade sagt att det här är Gunvor. Finns det namn? Ja, precis. Ja, men det var ett jättefint namn. Gunvor. Aldrig hört. Finns det? Ja, det finns. Aha, men ja, om man tänker så, jag och Anna, vi har ju, jag har ju mina barn och hon hade sina barn sedan tidigare och vi har ju aldrig tvingat dem att kalla oss för låtsasmamma eller låtsaspappa. Det är ju Anna och Fredrik för respektive. Mm. Så att, och det handlar ju inte om att... Men säger du mina barn till dem? Ja, när jag säger hur många barn jag har så säger jag att jag har 5 barn. Mm. För det är ju, alltså de är inte mina biologiska barn, men de, vi har ju känt varandra så länge nu så att på något vis det känns ju som... Men blir du ledsen när de inte säger att det här är, att de inte presenterar dig som din pappa? Nej, nej, men det har jag tänkt. Jag är ju inte det. Nej, nej, jag vet, nej, men ibland kan det ju vara så att man har varit så länge. Jag har ju träffat faktiskt folk som ändå kallar sina låtsas pappor för pappor ändå. Liksom. För de har varit med i bilden så länge. Ja, men det, och det handlar väl lite om hur man tänker. Jag tänker att jag vill ju inte ta över deras riktiga pappas papparoll. Nej. De har ju en pappa redan. Ja. Det är inte så. Men har det varit, var det svårt i början typ? Jag funderar typ så här, var det svårt i början? Och liksom, det här är intressant tycker jag. Mm. Typ, när du och Anna flyttade ihop och så hade ni barn på varsitt håll. Var det svårt för er att liksom... Att du kände typ såhär, åh jävla ungen. Och så typ såhär, jag kan inte säga någonting för inte deras pappa typ. Är du med? Ja, jag är med på vad du menar. Men nej, jag har inte haft några problem att säga till dem. Men så Anna till dig typ såhär, men du är inte deras pappa typ. Såhär, du borde inte säga någonting. Är du med? Nej. För vissa har ju haft sådana relationer. Ja, men så, jo, nej, aldrig. Nej. Hon har aldrig sagt någonting om det. Nej. Och nej. Så, men det handlar ju om att vara en vuxen förebild. Och sen om man är pappa, mormor, morfar, styrfar, en kompis. Alltså det handlar om att hjälpa varandra på vägen, tänker jag. Och barn är ju barn och de behöver vuxna förebilder oavsett om man är släkt eller inte, tänker jag. Mm. Men hur var det för dig då? Om vi pratar det här med... Nu pratar vi om inte recap, nu pratar vi om dig. Men hur var det att liksom ta in fler barn som inte var dina? Kändes det typ så här skumt någonstans? Var det skumt i början? Nej, men jag upplevde inte det. Sen kan ju säkert många tycka att gå från 3 barn till 5 barn över en natt. Det var det inte. Men det finns säkert sådana som inte accepterar det. Men det vet vi att det finns sådana som inte gillar det alls. Och så, men nej, jag har aldrig haft något problem med det. Jag gillar, jag tycker om barn. Och min slutliga fråga på i det här då. Älskar de dem lika mycket? Ah, nej, det är inte svar. Det är ju skillnad. Jag tror att jag ljuger om jag säger att det inte är någon skillnad på ens biologiska barn och ens extra barn, vad man ska kalla det för. Jag älskar dem på olika sätt. Det är ganska hemskt när man tänker efter igen. Om ni hamnar i en situation där du håller ett barn i varsin arm från en klippa och du måste välja här, då vet vi redan vem du väljer. Nej, det går inte att välja. Nej, det är så. Nej, då får jag hoppa med. Det är så. Ja, men rent spontant när du ställer frågan så känns det så. Ja. För jag hade aldrig kunnat se mig själv i spegeln eller klara av att stå med det, med den handlingen efteråt. Nej, men jag släppte gärna unga. Man kan ju inte gärna säga det, för att du och din son då i det här läget så du kommer överens och säga så här, typ så här, vet inte vad som händer. Det kommer även snille spekulera. Jag vet inte vad, han var full. Han var trillad. Det är superintressant tycker jag. Det var ju så roligare att prata om det här än att prata när vi firar påsk med Oskar och Fredrik. Ja, precis. Faktiskt. Hur var din påsk egentligen? Minst det inte faktiskt. Men däremot när vi pratade om påsk och så var det ju så. Vi hade ju faktiskt han, Johan Glans. Han berättade lite så här roliga historier om påsk. Och jag kommer ihåg Johan Glans hörde av sig till oss, han som pratar om parasitenergier. Mm. Och jag trodde först att det var riktiga Johan Glans som skrev till oss.
Och jag tänkte såhär, vad fan snackar han då? Liksom. Vad pratar han för parasitenergi? Ja. Men det tänkte jag, det har varit ett avsnitt som jag tyckte också var ganska intressant. Att man oftast bär med sig lite skräp. Och det kan jag tänka mig ibland när jag träffar människor ibland. Så tänker jag typ så här, den personen är ju inte i... Den är skräp. Ja, nej, men, så jag undrar egentligen om det är så att de energier påverkar en som människa väldigt mycket. Att man till slut blir liksom ganska bitter eller ganska tråkig människa på grund av allt det här som man bär med sig. Undrar om det kan bidra till att säga, människor blir bittra med tiden. Jag tänker så här, undrar om det är på grund av energierna. Nej, alltså det... Ja, ja, det kan det ju säkert kanske vara. Sen så tror jag också någonstans att det handlar lite om vad man har för inställning till livet själv. Alltså, är man en person som fokuserar på det negativa hela tiden, då blir det klart, då blir man bitter. Och sen om det negativa kommer från parasitenergier från andra sidan, eller om det kommer från grannen liksom. Det känner jag att det spelar någon roll egentligen. Det kanske det är lättare att göra så med grannen kanske. Ja, det är det. Men jag tänker lite så här, det med att man blir bitter med tiden, det är ju många människor som blir det. Ja, men det är många som inte blir det med. Men ja, visst skulle det så. Men varför är det så? Varför blir man bitter med tiden? Är det för att man tröttnar på livet? Jag tror att det handlar om att man på något vis är man nog inte nöjd med sig själv och de valen man gjort i livet. Och så tycker man att man skyller det på andra och omständigheter. Och så känner man någonstans att varför har den lyckats? Varför har den fått det? Och varför har han klarat det där och inte jag? Jag tror att det handlar om en djup osäkerhet hos den personen som är bitter. Jag kan inte tänka mig att det är något annat. Nej, du har nog rätt i det. Det finns nog en... Jag menar, om man träffar någon människa som är glad och positiv, eller vi träffar ju oerhört många olika typer av människor, men vissa människor som man träffar, de är ju inte jätteroliga kanske att hänga med. Och hör man vad de faktiskt säger så är det är ju mycket att klaga på. Alltså det nu har de höjt bensinpriset igen. Det är så svårt att hitta parkeringar här. Allt är så himla nej. Men finns det lite sanning i det? Alltså jag tycker liksom att det svenska folket är ju ändå ganska toleranta när det gäller det här med bensinpriset. Eller så här, brist på parkeringar. Men det hade varit ett annat land som hade vält bilarna. Ja, men här, jag tror att vi samlar på oss det här och så kommer vi att snacka skit om det. Mm. Och så blir man bitter. Så att det är bättre att gå ut och slåss liksom. Ja, precis. Nej, men jag tror faktiskt att det är ju så. Svenska är ju ganska bra på att vara tysta, tycker jag. Ja, men vi är ju fogliga. Vi är neutrala. Det ser man ju också i krigen genom historien. Vi är och varit ett neutralt land i många hundra år. Mm. Det sista i alla fall. Ja. Så att vi har det på något vis inom oss. Vi vill inte stöta oss med någon. Alltså det är den här klassiken också. Att man sitter på varsitt sätt i bussen. Och man sätter sig aldrig bredvid någon annan. För man vill inte stöta sig och så vidare. Kanske. Hur gör du i pissoar då? Ställer du bredvid den som står och pissar? Eller ställer du längre bort? Hur gör du egentligen så? Jag ställer mig absolut inte bredvid och tittar ner typ så här. Och sneglar igen det. det gör jag inte. Jag vill ju i alla fall ta en. Du ställer så här. Ja, precis. Kolla lite längre över så. Nej, men jag tänker oftast i en pissoar. Jag tycker att det här med pissoar är ganska weird. För jag tänker, alltså, om man tänker så här så är det inte så att om du går in till en tjej går ut på toaletten tillsammans. Är du med? De brukar göra det. Det är ganska vanligt. Ja. Så jag förstår inte varför de inte lägger två toalettstolar i badrummet på tjejerna istället. Och det har ju gått dubbelt så fort också. Det har gått dubbelt så fort. Och så tänker jag typ så här, och varför behöver vi stå bredvid varandra och kolla på varandras snorre när vi står och kissar? Jag förstår inte det. Jag förstår inte varför vi måste titta på varandras snorre när vi står och kissar. Du ju inte titta på varandras snorre. Nej, men jag vet, men varför... Men du kan inte låta bli med det. Nej, precis. Jag är nyfiken. Men grejen är typ så här, jag tänker typ så här, vem har sagt att det ska vara okej för oss killar och stå bredvid varandra och dra fram kuken och kolla. Eller, är du med? Varför ska det vara okej? Varför står man inte på rad och så ligger man typ en gatubrunn liksom på golvet på tjejerna. Så kan man bara stå rakt upp och ner och bara kissa rätt ner. Är du med? Varför är inte det okej?
Men jag tänker, vem har satt den här regeln att det ska vara okej för oss att visa snorre för honom? Jag vet inte, men jag har aldrig ens funderat på det. Men har du inte funderat på varför det är okej för oss och hela tiden visa snorre? Ja, fan, vi ser ju likadana ut allihopa i princip. Ja, men då borde vi kunna göra det. Är du med hur jag tänker? Jo, men så du menar att inne på damernas då så skulle man sätta massa toaletter bredvid varandra utan dörrar och väggar emellan, så hade det blivit samma då. Nej, så det är jämlikt. Ja, men jag tänkte, varför måste vi ha en sån stor metallburk med rinnande kiss bredvid som vi står och kissar? Varför tror du att jag vill slukta på någon annans urin när jag står och kissar? Alltså jag har aldrig ens funderat på tanken. Det är inte så att jag går in och luktar på de andras urin. Nej, för det ligger så jävla blå tabletter som ligger där. Precis. Men jag går in och tar ett djupt andetag och... Ja, precis, och där står du. Färdig. Ja. Men du förstår vad jag menar. Det är det som är så konstigt. Jag tycker man borde egentligen skrota det med. Och så borde det vara vanliga individuella toaletter. Okej, okay, vi säger vi röstar så. På det. Så när vi pratar om toaletten så ska vi prata om råk. Rottarsson. Ja, precis. Ja, för det var ju ett intressant avsnitt. Ja. Roger Gortensson, Outside Reality. Senast idag faktiskt, så, för han snackar ju om det här med att man har tagit fram musik eller beats. Som går i olika frekvens beroende på om du är höger och vänster. Och så är det en differens på 2 hertz mellan höger och vänster kanal. Jag satt senast idag och lyssnade på det. Och jag upplevde att jag fick ett lugn i det. Jag vet inte, för du lyssnade en del på det inför på den också. Vad kände du om det? Jag grejen var att jag la ju det i lurarna när jag skulle sova. Och då blev det ju också helt annat, tror jag, för att då pågick det i timmar liksom. Mm. Och varje gång jag har tagit såna här grejer i öronen när jag ska sova så drömmer jag betydligt mycket mer. Så att jag vet inte om det påverkar egentligen min sömn lite, så att det blir lite mer drömmar av det. Men sover du bättre än du drömmer mer? Ja och nej, tror jag. Ibland kan det vara så att vissa drömmar kan påverka rätt mycket så man känner sig ganska trött när man vaknar för man har drömt mycket. Men samtidigt så blir det också att man känner någonstans att det förlänger liksom sömnen. För att man ibland vaknar man till av en dröm. Och då kollar man på klockan och så bara, fan, har det bara gått en timme? Så känns det som att jag har sovit hur länge som helst. Och så blir det så här att man somnar om och blir så här, det är rätt skönt. Ja, jag har hunnit med så jäkla mycket i drömmen. Så det känns som att man har sovit i 3 veckor. Ja, men lite så. Seglat huvudet runt. Ja, men det, jag tycker det är skönt. Men samtidigt så blir det så att man, det är ju väldigt intressant att vissa drömmar som jag tänkte på häromdagen, så är det typ så här, det finns en dröm jag fortfarande på något sätt tänker på, som jag egentligen inte gör med några andra drömmar. Det var en sån här dröm när jag var yngre, där jag gick av ett tåg och så var det liksom jätteenormt träd som stod på en äng. Och så var det staket, och där satt jag vid det här trädet med så här jättevita blad. Och det trädet har påverkat egentligen mig, för ibland när jag är ute och kör med bilen så dyker upp den här drömmen upp och tänker typ så här, var det trädet är någonstans? Och varför jag kände en lugn där? Men jag har ju aldrig liksom upplevt samma sak eller känsla eller tänkt på andra drömmar än just den. Var det ett albinoträd eller? Nej, det var ett vanligt träd, men bladen var vita nu. Bladen var vita, ja. Och det är konstigt nog att typ så här, det känns som att på något sätt där vill jag vara. Och jag kan inte sätta fingret på varför just den drömmen. För det var ju bara en kort dröm. Och det var ju säkert typ 25 år sedan. Och du kände harmoni och ett lugn under trädet? Mm. Ja. Där vill jag vara. Jag vill åka och hitta det trädet. Men jag vet inte varför det påverkar mig. Nej. Men det är väl något... Man bearbetar ju mycket med drömmar. Under medvetna saker och sånt där. Så att du kanske vill hjälpa med någonting. Något undermedvetet då. Mm. Som gav dig en trygghet. Jag vet inte om det var ett väldigt stort träd som du kände dig trygg under. Ja, det var det. Regnade i åskar. Nej, det var jättefint väder. Och jag satt inte under trädet. Jag satt på staketet. På den gammal, det säga, lilla huset på prärien staketet. Så satt jag. Mm. Och där kände jag mig typ så här. Fan, vad fint det var. Och där vill jag vara. Har du kobbarbos också?
garrade i ormskinn. Men när vi pratade om Roger Gottersson så, och vi pratade om toaletter, så var det egentligen inte så att han var en toalett. Det var mer typ att han kunde se saker egentligen. Även om på kanske, toaletten? Nej, men och att han kunde se saker hos mig som gjorde det testet då, att jag la någonting på bordet och han kunde verkligen se vad som var där. Och jag tänker lite grann typ så här att det är ganska intressant att det fungerar. Är du med? Ja, och för er som inte har lyssnat på avsnitt med Roger Gottansson så är han fjärrskådare också. Det vill säga att han försätter sig i han går ner i en djup meditation. Och så förflyttar han sitt sinne mellan olika platser och så kan han beskriva den platsen eller ett objekt på den platsen. Så det är så det funkar. Väldigt grovt. Ja, och det var därför jag sa att toalett är ju typ att man sitter och kissar och kanske han typ kommer. För jag kommer ihåg när vi satt med Birgitta och spelade in, då sa hon så här: jag har en som, han kan komma när han vill. Jag bara, vad menar du, han kan komma när han vill? Ja, men han kan komma hem till mig och utan att jag ser att han är här, du vet. Jag bara, tittar på superläskigt. Ja, vadå var det? Så här, han kan komma när han vill utan att du vill. Ja, det var ju verkligen så. Jag tyckte det var superkonstigt. Och det var typ, det tog över 1,5 år innan han dök upp i podden. Men jag tycker det var superintressant. Jag tror att det var jättemånga som tyckte det här var intressant. Och jag vet ju att vi hade en tävling där man vann boken. Och så vann man även en fjärrskådning. Så att personen som vann den här tävlingen och som lyssnar kanske på podden får jättegärna faktiskt ta och skriva till oss och berätta lite grann om hur den upplevelsen var, om han fick rätt eller inte. Det är alltså superintressant. Ja, och det, en del av det avsnittet ligger också ute på YouTube. Så om man vill se hur Roger ser ut så kika på det avsnittet. Kika på det. Och jag tror nog att det handlar, för han pratade väldigt mycket om synkroniciteten i hans liv. Ja. Som gjorde att han åkte över till USA och forskade en del och så vidare där. Men jag tror också det handlar lite om synkroniciteten, för att vi har ju faktiskt varit iväg på mässa i Stockholm också, och där träffade ju du och jag Roger. Han stod, var ju med där och ställde ut, och det var väl egentligen det som gjorde att vi faktiskt kom till skott och spelade in avsnittet. Ja, kanske inte riktigt, men nästan i alla fall. Jag hade ju precis gjort testet 2 veckor innan. Så att det, så här var han ju tur att han var där, för vi är ju inte alltid bäst på att alltid boka. Vi är ju ganska, Vi ibland kan ju vara rätt bra på att liksom dra ut på saker för att vi inte vet exakt när vi har tid. Är du med? Så att ibland kan vissa gäster typ försvinna. Ja, sen har vi har ju alltid, vi får alltid till avsnitt. Ja. Vi har alltid avsnitt, så att emellanåt så är det lite svårt också. Ja, men det är bara för att vi synkar med alla, för vi har ju både gäster och vi. Så att ja. Och vi är också inte vi är ju typ individuella, så ibland är du i Norge och så ibland är jag på vift och så är kanske gästen på vift och så blir det ombokning och så rinner ibland ut i sanden. Så det är egentligen, finns ju väldigt många intressanta gäster fortfarande. Ja, det finns ju många intressanta människor. Det finns ju lika många avsnitt som det finns människor att göra egentligen. Men har du tänkt på det? Jag tänkte när jag började faktiskt podda med spökpodden, så tänkte jag typ så här att jag tyckte det nästan var, så helt plötsligt så öppnas en helt konstig värld där medium var grannar med varandra. Är du med? Typ såhär, är alla de här damerna och kvinnor och män, är de knäppa? Eller är jag som är knäpp som inte liksom uppfattar världen på det här sättet som jag gör nu idag? Är du med? Så tänkte jag. Nu har jag kommit till en insikt typ att de är inte tokiga. Men då var det i början, typ såhär, men kan det finnas så mycket medium i varje kvarter? Ja, men ja, precis. Men det är ju, alltså de pratar ju ett språk. Det kan man ju nästan jämföra. De är ju tolkar på ett vis. Alltså det är ju, det handlar om att lära sig ett annat språk. Mm. Enkelt sagt. Och då kan man ju tänka det om andra människor också. Men jag tänkte att nu blir tillsammans med Anna och hon lyfte upp att hon var andlig och så vidare. Det var ju också ganska nytt för dig, kan jag tänka mig, egentligen på det sättet egentligen. Och sen öppnas ju upp en hel värld där du börjar träffa mer andliga människor. Börjar inte du tänka typ så här, kan det finnas så här många andliga människor? För nu snackar vi inte nutid 2022, vi snackar liksom så här så många år tillbaka, och då var det liksom så här, det var inte någonting man presenterade sig som. Nej, men samtidigt så andlighet är ju mer än att vara medium. Alltså, jag är ju inte religiös på
på något vis. Alltså, jag tror ju på något högre. Jag tror på godhet och på människan som sådan. Och det finns ju x antal olika religioner i världen. Och de som har en tro på vilka religioner det gäller, alltså jag tycker inte de är konstiga för det. De har ju rätt att tycka och tänka och tro på det också. Men det är ju så. Och men nu är du lite försiktig, för det är ju inte det jag menar. Jag menar att när du kom in i den här världen, så var det så att andlighet för många år sedan var ju inte andlighet som den är idag. Det var ju inte. Det var ju mer mediumskap. Det var ju lite tabubelagt. Ja. Och jag vet ju det då när Anna såg upp sig och började jobba med det här. Så då blev det ju väldigt märkligt, för att det var en del som inte tyckte det var lika trevligt. Ja, som tog avstånd. Ja. Och nu är det så att Fredrik försöker lösa kameran här, för att vi gjorde en 180 graders vridning där. Nej, men det är det. Och jag tror också typ att på den tiden, nu är andlighet allt från yoga till kristaller till vad som. Men för mig var andlighet, för typ, vi snackar alltså 10-15 år tillbaka, då var det typ så här, när någon var andlig så var det, då tänkte jag i mitt huvud automatiskt att de var med. Ja, jo, men ja, då är jag med på. För jag vet ju, ja, hur länge sedan är det här? Det är ju x antal år sedan. Det är ju skitsamma egentligen. Men första gången som jag hörde om det här med att en människa kunde gå från där han var och känna av på en annan plats. Ungefär som vågen nu då. Första gången jag träffade på det, så tänkte jag att det känns ju som att det är lite hit på kanske. Men då visste man ingenting. Det var ingen som pratade om det här. För jag tror alltså andlighet och medium och sånt, det har ju funnits i alla tider. Det är bara det att ingen har pratat om det. Och jag menar, häxor. Vi hade ju ett avsnitt om häxor också. Alltså, de brändes ju på bål och stenades till döds och torterades. Så det tror skjutsingen att ingen vågar snacka om det. Nej, men det är lite så. Man grejen är typ så här, mördad. Ja, men grejen är typ så här, att även om man inte mördade. Det var ju typ så här ändå på typ så här, i flera hundra år sedan. Typ. Men det man som är så intressant är ju typ om vi går tillbaka igen i 20-30 år. Tänk om du hade liksom bott på liksom ett område med 20-30 villor. Och så får du reda på att grannkvinnan egentligen pratar med de döda. Jag lovar dig ändå liksom, alltså, att det är egentligen inte så långt ifrån att de ville bränna på bålen nästan heller, för att de tyckte att det var tokig. Liksom. Ja, ja, det, där får vi kanske tacka sociala medier då, att folk faktiskt, för det handlar om upplysning egentligen. Mm. Det är ju det. Att bli medveten om, och sen acceptansen för varandra, och att alla tycker och tänker inte samma sak. Och man har olika upplevelser. Och sen acceptansen som du säger, det har ju blivit så egentligen inom väldigt mycket nu. Jag menar, man kan ju bara se våra ingrediener på mina barn, de accepterar ju egentligen allting. Är du med? Alla läggningar, alla religioner och allting, de har ju liksom, de har ju blivit mer förståndiga än så många andra tycker jag. Ja. Både även med klimatet. Ja, men kolla på, vad är det slutet på 70-talet, 80-talet med homosexualitet? Alltså det var ju jättetabu. Mm. Och jag menar, det är ju inget konstigt. Nej, och det är det som är så bra. Jag önskar bara nu att den nya generationen också blir drivna och arbetsamma. Och inte bara massa YouTube och TikTok då. Nej, exakt. Det finns mer än YouTube och TikTok. Ja. Ja. För er som lyssnar som är 7 år gamla. Precis. Det finns ett liv utanför elektronik. Ja. Tro det eller ej. Tro det eller ej. Ja. Men det är elektronik och lite sånt. Det är ju det som vi på något sätt håller på med, Fredrik. Och det är så kul med prylar. Ja, det är så roligt med prylar, ja. Och det som är roligt är också att vi vill ju hålla på med YouTube, och vi har ju liksom funderingar också på att utveckla våra YouTube. Vi har ju kört någonstans att vi måste börja göra helt vanliga saker också. Ja, helt vanliga saker. Och vad är vanliga saker? Ja, men vi skulle kunna typ så här sitta hos dig och bara liksom baka en bakelse liksom och prata skit. Baka en bakelse.
Ja, men det är ju helt vanligt. Det gör jag ju nästan jämt. Eller hur? Men snacka skit, ja, det är ju vanligt. Det gör man ju hela tiden, eller hur? Men från YouTube så pratar vi ju familjen Svensson kanske. Familjen Svensson, det var ju... Ja, för er som inte har hört på det avsnittet så spelade vi in det... När var det i... När var det? Det var snö och hat i alla fall. Ja, det var det. Det måste ju vara det någon gång i februari kanske. Och sånt där. Mm. Exakt. Och då var det ju så att det var en familj som räckte ut handen och ville ha hjälp för att det var väldigt mycket aktivitet. Och då hade vi med oss Charlotte från Heart Diamond som var där. Och vi tog med oss Ola också från våran filmare ibland. Ola, han är bra. Han är riktigt bra. Mm. Och där hade vi lite, det var ju, tyckte jag, var intressant och väldigt kul. Och det är det här som är mycket vanligare om man tror, att det finns väldigt många hem som har de här hemsökta energierna. Vi kallar det inte hemsökta energier, men energier. Ja, man upplever mycket i sina hem. Mm. Gör man. Och jag vet ju att vi bor ju i samma lägenhet, eller på säga. Du har bott i den här lägenheten jag bor i. Och du upplevde ju grejer där. Mm, absolut. Och jag har upplevt grejer där. Har du upplevt det mer nu, tror du? Senaste tiden? Nej, det är i och för sig ganska lugnt. Men det känns emellanåt som att det går någon i den här mellangången. Vet du? Man kan ju gå runt lägenheten ju. Och där känns det ibland som att det går någon. Säger du någonting till den då? Eller bara typ såhär? Eller säger du till annat typ såhär, hjälp! Jag behöver hjälp! Jag behöver hjälp! Eller han eller hon kanske behöver hjälp. Ja. Nej, det är så lugnt och det händer nästan aldrig det någon gång. Så det är väldigt lugnt det. Då var det ju mer aktivitet i det förra huset som vi bodde i. Men apropå familjen Svensson då. Där har vi ju faktiskt också ett YouTube-avsnitt. Mm. Om man vill följa resan som vi var med där och höra hur de berättar om sina upplevelser. Och vi hade ju faktiskt med oss sån här, vad heter det, Ghost Radio. Fick till oss lite, vi stängde in oss i källaren där nere där han heter Roger också. Ja. Ja. Han hade varit med om att fiskespön flyttade på sig grejer. Så du och jag och Roger Ola gick ju ner i källan där. Och det var ju lite handväskigt där nere. Ja, ja. Läskigt. Jag är typ såhär, jag började känna typ såhär, jag vill verkligen uppleva såna här läskiga grejer. Så att, jag vill verkligen åka till exempel där de hade spökjakt till och åka till det här. Och den här djävuls... Ja, fan inte det. Ja, inte vad det är. Men det, jag vill uppleva någonstans det så här riktigt läskigt. Så att, så att du blir gråhårig. Nej, men du vet, man vill ju känna... Jag tycker det är jättekul att spela in på Listagård till exempel. För den finns ju också på YouTube. Och tyvärr finns det en video som inte är ute. Och den var ju super... Det hände jättemycket i den videon. Men vi har ju inte släppt den eftersom det var... Den var egentligen innan du kom in i bilden. Och du blev lite skumt där med att kunna släppa ett avsnitt där du inte är med när det blev mellan två jobb kan man säga då. Så den är lite inneboende det avsnittet, men det hände väldigt mycket och det var väldigt intressant och det är egentligen sånt mer jag vill göra och jag tror också att du vill göra mer i YouTube egentligen där man åker på såna här utflykter. Ja, upplevelser och få uppleva, ja absolut. Så har ni något hemsökt slott eller något? Eller hus, ja. Där det har hänt saker flytta sig och så vidare och så vidare. Så hör gärna av er. Är ni inte för långt borta så kommer vi gärna att hälsa på. Och ta med oss Ola och filma. Ja, precis. Mm. Och nej, men jag tror att det kommer bli grymt. Och som sagt, vi har ju en fin sommar och en fin höst framför oss också med flera avsnitt med allt möjligt här. Ja, vi har ju flera avsnitt planerade framöver, såklart. Och vi kommer vidga vår YouTube-kanal och i och med att vi tänker lite nytt här nu, Oskar och Fredrik, att vi lämnar namnet Spökpodden, det innebär ju inte att vi kommer sluta prata om mystiska saker. Och sen, vi är ju superintresserade av det här som vi pratar om, naturligtvis, men vi hoppas bredda upp och kunna nå ut lite längre.
fenomen. Ja, alltså det finns ju väldigt mycket att prata om egentligen som är mystiskt och spännande. Och jag menar, det finns egentligen saker som dyker upp, kan dyka upp dagligen som är lite mystiska men som kanske inte är spökliga. Men jag tycker till exempel som jag tycker är mystiskt, som jag tycker är intressant, det är liksom så här att det, alltså i Sverige till exempel bara sägs det i alla fall om man läser på statistik, säger de i alla fall, att det är faktiskt väldigt många tusentals barn idag som försvinner ifrån Sverige. Så jag vet inte hur de försvinner och var de tar vägen, men det hade varit intressant även typ såhär, vad händer där liksom? Varför pratar man inte så mycket om det i media egentligen? Ja, vi är ju ett mediestyrt land, eller alla länder är ju det idag, och ja, varför gör man inte det? Jag kan inte svara på det. Nej, jag kan inte alls svara på det, så det finns ju mycket sådana här mystiska saker som egentligen inte lyfts upp i media som kan vara intressant att lyfta upp. Ja, absolut. Och det finns ju mycket som helst. Jag lyssnade på någon podd här en dag där man pratar om det här med, vi har väl tagit upp det också, det här med stamcellsmedicin, eller att man ger stamceller, och det finns ytterligare något, jag kommer inte ihåg vad det heter, jag är så bedrövlig på namn och teknik. Ja, men då för man in stamceller och man lagar tydligen, för när man är spädbarn, enligt den här podden då, och så som de berättar, så sa de det att inte spädbarn, när du ligger i magen och är ett foster, om du skulle bli av med ett finger då, så växer det ut. Det finns ju ödlor och några andra reptiler tror jag, så när de tappar ett ben och sådär, så regenereras ju det. Och den förmågan har man lyckats få fram nu på personer. Man kan laga trasiga axlar och trasiga knän genom att dels det här stamcellsutbytet och att man får igång den här funktionen igen. Jag måste kolla upp det. Ja, men grejen är så här, det finns mycket sån här forskning och mycket sånt som dyker upp hela tiden som också tas upp väldigt dåligt i media, egentligen i svenska medier. Sen kan man alltid hitta de här i lite mer andra medier och så vidare, och det är superintressant tycker jag. Och det finns så mycket om både det och vissa så här, till exempel som man kan prata om, som också är väldigt roligt, att folk tror till exempel att duvor är egentligen övervakningskameror, för man har inte sett en duvbebis, är du med? Ja, en fågelunge, duvan har man inte sett, så tror folk typ såhär att tänk om duvan egentligen är bara en övervakning. Ja, det är såna här, vad heter det? Apropå namn då. Ja. Drönare. Ja, men de låter ju lite mer än vad duvan gör. Ja, men det är en ställt drönare. Ja, men det är superintressant, och nu såg jag faktiskt en forskning faktiskt om att de hade kommit faktiskt utvecklat redan robotar som är mindre än loppor där idag. Och jag kollade på hur den såg ut, och då var den ju mindre. Om du tänker på att du ställer en krona på högkant och så lägger du den på kanten där, så är den mindre än den tror jag. Och den går genom att man siktar en laser mot roboten så att benen rör sig när de blir varma. Så att då går den framåt. Och så tänker jag så här, vad gör man med en sån här minirobot? Ska de köra in dem i våra öron då? Jag tänkte så här, vad sjukt ändå att man kan utveckla en sån. Vad man gör roboten då? Alltså just nu gör röra sig bara, men jag vet vad jag vet. Men man undrar vad det får plats för teknik i en sån. Är det en mikrofon då? Ja, eller kanske en videokamera också kanske. Ja, men det var läskigt då om du får in en mikrofon i den. Men du kan ju egentligen bara då hör de vad vi tänker. Ja, läskigt. Eller det är något jag gör, men de kommer göra det. Ja, det tänker jag ut. Ja, precis. Men nu händer någonting här, så nu kanske det är dags att avrunda vårt avsnitt. Ja, men det kanske det är. Hur summerar vi det här då? Vi summerar att det här var faktiskt ett avsnitt med lite allt möjligt. Och att vi pratade lite gott om, kort om lite avsnittssändning. Ja, lite avsnittssändning. Ja, precis. En liten åter- och tillbakablick helt enkelt. Ja, bara bullshit och ingenting. Bullshit och ingenting. Tack för att ni lyssnade, och ja, snart är det 1 juli. Snart är det 1 juli, ja. Och det är då som vi har tänkt att vi ska föra igenom vårt namnbyte, såklart. Ja. Mm. Så vill man in och bidra med pengar på sponsring, så kan man göra det på Patreon. Patreon.